De flesta av oss och er har sannolikt aldrig installerat ett larm. Ändå vill vi påstå att det här är ett larm som alla kan installera. Dels så vägleder appen dig genom hela installationen när du börjar. Och sen finns det givetvis massa instruktioner som vi på Safeland tillhandahåller på webb och på YouTube. De flesta behöver dock aldrig se de här instruktionerna, utan klarar av rent bara genom att det är så enkelt. Så att lägga till en komponent, då skannar man bara med appen, skannar man den här QR-koden, det vill säga det som ser ut som ett litet schackbräde. Och så väljer man vad den ska heta och vilket rum den ska sitta. Och så går du igenom det för varje komponent. När du är klar så ska de kanske monteras. De flesta komponenterna kan man antingen skruva upp med en skruvmejsel, eller så finns det dubbelhäftande tejp. Vissa komponenter, som den här vattensensorn, kan du bara placera på rätt plats. Så var inte rädd. Modern teknik och saker som är utvecklat på ett modernt sätt ska alla kunna installera. Och det är dessutom ett fantastiskt bra sätt att bekanta dig med systemet innan du kommer igång. Och skulle du känna att det här kör jag fast på, då hjälper vi på Safeland dig på telefon. Och skulle du absolut vilja att någon annan installerar larmet, så kan vi ordna det också.